ska försöka. Jag har kollat. Slå inte runt nu. Snälla sadeln. Vänta, ska jag bara fixa. Ska vi gå ett varv till här? Why not? Jag bara fixar med stigläderna. Jo, ja det vet jag inte heller. Men han kommer så småningom. Han kommer. Höger, vänster. Höger. Ja, och så... Du kan gå bredvid eller framför. Kan man vara bredvid? Ja. Och sen, vad händer sen? Och kidnappar bruden, binder fast henne på en stol och sen gör de en liten så här danssketch. Okej. Och Jakob vet om det här. Och Jakob vet också om att brudens föräldrar är super religiösa och traditionella och har varit så här gamla fascister under Salazar. Ja. Alltså pappan är liksom, han har varit typ torterare. Okej. Bruden är världens raraste, hon är inte ens jättekatolik, hon är världens snällaste och hon fattar inte sina föräldrar heller. Men föräldrarna är som de är, så hon har varit lite orolig för att hon vet att någonting kommer hända, men hon vet inte vad. Ja. Så Jakob har lite smidigt dagen innan när han skulle packa alla grejer pratat med brudens mamma och var så här, ja nej jag bor i Sverige och jobbar för tv. Och hon blir jätteimponerad för det är häftigt att liksom bo utomlands och så här, när man är gammal fascist. Men vi måste stanna vid en jävla hästaffärer på vägen. Så vi letar upp några hästaffärer, åker förbi en som jag vill stanna på, skitsamma. Letar upp en annan, åker ut på en liten grusväg som är kanske stor som halva den här grusvägen. Under någon bro, in på någon så här privat gård. Och bara, hallå? Vad är det här? De bara, ja nej vi har en sån här buss som vi åker runt med på hästställen. Och den är just nu i stan som ni precis har lämnat. Men de hade lite grejer över. Så jag köper väl en halsduk där. Vilket jag nu kom på att jag har i stallet. Jag kunde tagit på mig den. Skitsamma. Och ja, jag köper en halsduk där i alla fall. Det är lite spännande. Jakob bara, vad fan drar du med mig på för någonting? Jag bara, jag vet inte, jag följer bara kartan. Ja. Oj, ekorre. Ja, jag såg det. Och vi åker vidare, åker till Porto, träffar kompisen och jag bara, nu stänger den här andra butiken som också ligger i Porto snart. Kan vi inte åka dit? Så vi skyndar och säger hej då till henne. Jag bara, men hon kan ju följa med. Men nej, hon ska inte följa med. Springer in i den här andra butiken som är en hästbutik. De har inga så här traditionella portugisiska saker. Men jag hittar ett spanskt träns. Jag bara, fan heller. Jag ser den högst uppe så här. Där det hänger en drös med träns bakom massa lådor ända upp i taket liksom. Jag bara, det där ska jag ha. Jag bryr mig inte ens om att det är jobbigt. Jag bara, den där, klättra upp, ge mig. Okej. Ja, så den köper vi och så några tyglar och någonting. Ja. Och jag bara, nu känner jag mig lite lättad. Nu är jag glad igen. Liksom. Jag bara, okej. Det var inte en fullkomlig katastrof i alla fall. Tack och lov. Portugalresan är räddad. Och sen var det nog mer vänta, men jag kommer inte ihåg. Och sen åkte vi hem. Så det var inte jättekul. Det var inte jättekul. Hej! En liten nordtravare. Ja, nordisk. Oj. Tusen. Ja, tjena morsningskurs. Oj, vad mycket hästar. 2 till. Jag visste inte att de hade så många här. Ja, det tror jag inte. Nej, se där. Hector och Dexter. Mats då som är Gunillas man. Ja. Han säger, det är väl inte så farligt. Han är musiker. Bra. Och så säger han, ja men Hector Binger kan vara en duktig musiker. Ja. Oj. Ja, det är en annan väg. Nej, var ska du då? Här ska vi. Här ska vi.
Var ska ni? Brukar de gå in här? Ja, kanske. Det finns en liten ridväg där. De värmer ju sig. Ja. Kanske medryttarna som rider där, jag vet inte. Men han kan också få för sig att bara gå till vänster ibland. Det var ju samma på förra stället. När det var högersvängen hem, då skulle han prång på vänster. Och jag bara, nej, det är inte hem. Svänger jag tillräckligt till vänster så kommer jag hem någon gång. Ja, precis. Tillräckligt många vänstersvängar så kommer vi hem. Vad sa du? Jag ska ner och hälsa på morfar också. Han flyttade in på det hem i Hornstull. Jaha. Han lever rövare där och drar ut alla på äventyr. Han är så pigg. Han blev ju piggare när han liksom kom in på hemmet och fick lite mer bättre mat. Men det blev min pappa också. Ja. Och han är ju väldigt frisk och pigg och alert och i bra form. Ja. Så det var ju bara att han behövde någon som lagar maten åt honom. Ja. Så han inte bara äter potatis och liksom sylt. Mm. Pålskogen. Pålskogen. Här hämtade jag vår första julgran. Då var de nyfällda här. Nu ligger de och har ruttnat allihopa. Det var rätt lagom. Alla bara, men har du stulit en gran? Jag bara, nej, jag la tillbaka den efter jul. Jag har bara lånat. Ja, men nu ligger de ju här ruttna. Vadå? Jag har stulit. Ja. Gamla kändisar som... Ja. Nej men titta, ligger den här? Det är ju jätteroligt att gå på den där platsen, gransplatsen. Alla de här stora nere i Lunden, det är skitkul. Jag nästan så här när vi planerade, vi bara, men vad ska vi ha då? Ska vi ha en enkel liten grav? Jag bara, vi kan ju köra ett familjekapell med 2 stegrande hästar utanför. Det finns ju där. Men nej, det vart inget sånt. Det blev inte så. Nej. Det var ju då på den tiden då när sånt där gjordes så var det ju liksom väldigt... Hej hej! Så. Hej hej! Nej, de svarar inte. Det är lättare om de svarar. De ska ut och gå i Pålskogen, antar jag. Så det här är en sån här gammal skyddad skog. Ja. Eller som har blivit skyddad, jag vet inte, det är inte urskog. Men... Så det är lilla Pålskogen. De är här nu. Åh! Vänta, jag måste ordna allt annat. Oj, nu glömde jag den här. Ja, den kan jag kvar. Vi behöver inte den, för det hinner inte. Skruven, den är där, allt det där. Ska vi gå här då? Vi kan hitta en liten pall. Vi hittar en liten pall. Se om du hittar någonting att stiga på. Det finns ju lite att välja på om vi säger så. Där har du ju en sten som är ganska bra. Där. Ja, där. Det där kanske räcker. Upp. Frågan är om hästen vill stå här. Vill du stå här? Vill du stå där framme? Jag får kasta mig härifrån. Stå still nu. Tur att du gått på cirkusskolan, gubben. Men det har inte jag. Det gick. Nej. Ja.
tung backe. Oj. Oho. Oj. Oho. Ja, kom! Oj, vilken fart! Oj, oj, oj! Oj, oj! Lilla gubben! Oj, oj, oj! Nej, det drog ju på så förbaskat! Ja, det drog ju på så vansinnigt! Jo, men de där första 20 meterna, då var det ju liksom... Det gick det bra? Men sen så han... Nej, han orkar inte. Nej. Du är gammal gubbe. Lite form, mycket päls, då blir det så. Ja. Kan du ta en sväng in här och se hur det ser ut? Just. Vad är det här för något då? Ja, men det är en sån här skyddad liten skog. Ja. Men det är ju lite mer en dunge än en skog tycker jag då. Men kul att den finns. Kan gå och läsa där. Ja, men det är ju en fin skog. Ja. Vad står det? Mätning av 2 träd. Tallen till höger är 49,5 centimeter i diameter och 34 meter hög. Okej. Det är de turistattraktionerna vi har här. Ja. Vilken grej. Så kliver de inte ner i något hål. Det kan det ju vara. Den är riktigt trång. Oj, vart ska du? Hallå? Vart ska du? Nej. Men du. Gud. Vad gör du? Vad gör du? Nej, vart ska du? Varför är det så bråttom? Nej, en stock i vägen. Ja. Fan. Vem ringer nu då? Nej, de får fan. Stör vår fina skogspromenad. Men... Det här är det värsta med de här jäkla reflexvästarna. Jag kan inte svara, jag når ingenting. Mm. Där kan vi det. De är ju väldigt liksom, de har ju levt ett helt liv ihop de här. Ja. Tänk när du kanske måste ta bort en. Ja. Jag fick den frågan i förrgår faktiskt. Nej. Jo. Jag vet inte hur det blir. Vi får se. Nej, men alltså det kommer ju att bli en sorg för dig naturligtvis, men för dem Ja, det blir det nog. som har liksom, ja, de har ju levt ihop sedan de var, 10. ja, jag tror de var yngre när Janne hämtade dem, va? Nej, 10 års ålder. 10? Ja, ish. Men, ja. Ja. Det blir en sorg. Det är liksom det som är jobbigt. Ja, det är bara hjärtesorg. Nu får du snart en egen omloppsbana. Nej, skritta. Hopp, hopp, hopp. Låt Trapego först. Är vi på väg hem nu?
gång, då får vi ta hela turen runt. Ja. Långturen. Ja. Någonstans, jag kommer inte ihåg var vi var någonstans. Någonstans nere i Sörmland. De här, Mm. var det inte Strängnäs? Jo, men det var nog kanske i Strängnäs. Är det Sörmland? Ja. Jaha. Så där var hur mycket jag vet. Nej, jag kommer ihåg när han hade provridit honom en gång och så tog han med mig och Hasse andra gången. Ja. Och vi bara okej. Och Hasse sa, eller Janne kom fram och sa, ja, vad tycker du då? Och Hasse och jag stod på sargen och han sa, ja, köp den du, men jag sitter aldrig på den. Och den här var ju också liksom väldigt hot. Jo, men inte samma. Nej, det var den där som sprang två veckor i hagen när han fick hem honom, va? Ja, jag tror det. Mm. Köp den du, jag kommer aldrig. Det var ju tufft. Fan alltså. Ja, han är ju lilla mördarhästen, stackar. Han hade ju slagit ner någon. Ja. Sprang över någon. Nej, han stegrade och slog ner den. Ja. När han skulle ta ut honom, eller innan i ridhuset och rida. Men nu är du snäll. Ja, Ja. när ryggen är hel och man får gå i hagen, då blir man snäll. Ja. Han är ju världens godaste. Oj. Du flyger ganska mycket helikopter för att en av mina kompisar, hennes man, var ju pilot. Jaha, okej, ja. Jag har ju till och med fått spak. Nej, vad häftigt. Gud vad läskigt dock. Men jag har inte fått skärpa med fötterna. För Mm. det är svårt. Stickan, han sa alltid så här. En lugn och sansad människa Mm, som kan ta instruktioner mm. kan ta ner en stor kärra, en 747. Ja, Inga problem. nej. De är svårare de mindre därför att då tar ju liksom Vinden kanske, vinden ja. lättare. Ja, Men, sa han, det går inte att prata ner en helikopter. nej. Jag har ju hört att det är ett av de svåraste. Det är ett av de svåraste. Det här är nog det svåraste fordonet att köra, har jag hört. Helikopter. Ja, det är absolut svåraste man kan. Du vet, det här joysticket som man har ungefär i knähöjd där Ja. man reglerar upp, ner liksom i sidled. Ja, Den är ungefär så här hög. ja, Man har det i knähöjd. ja. Viker man det ungefär 2,5-3 centimeter, Ja. då viker helikoptern i 45 grader. Shit alltså. Ja, Så det är väldigt känsligt. ja. Det är liksom inga sådana här. Nej, okej. Ja. Plus det här fötterna, eller vadå? Och så sen måste man ju flärpa med fötterna också Ja, för att just det. liksom få den att gå Ja, okej. upp och ner. Ja, okej. liksom. Ja. Jag träffar män som jag vill imponera på och jag säger att jag har Flyga helikopter. jag har faktiskt spakat helikopter. Då blir de ofta så här, Nej. det är liksom det. Största. Ja, det är häftigt. Ja. Ja, men det kan jag förstå. Jag blev också impad. Och nu sitter mina tår i sig till. Jag måste börja ta på mig ullsocker. Ja, alltså tårna de gör ont lite grann och fingrarna, men det är nog lite plastvarning på de här. Men vill du byta handskar? Nej, Jag klarar mig. det är lugnt, men Det är så roligt när du sitter så här. ja. När man till slut, senaste gången jag åkte av en häst, det var ju på stallet, Mm. då hade han varit hos tandläkaren så jag red bettlös. Ja. Och han hade nog lite ont och så var han väl lite förbannad för att han måste gå. Så att han började ju, han bocka Mm. och
när man inte har ett bett så man kan dra upp huvudet på dem, Det är svårt. det är man chanslös. Så du vet, tredje bocksprånget, då satt jag lätt framåtlutad och tittade ner på vänster fot och tänkte, Karin, där nere, där har du din balans just nu. Och då bockade han sista gången och då flög jag. Jävlar vad jag tror aldrig jag har blivit av, för då blev jag verkligen avkastad. Ja, verkligen. Han skulle slänga av det liksom. Ja. Ja. Men det är inte ofta det händer. De vill bara Och skjutsa av. det är den hästen som jag trivs bäst att rida på stallet. Ja, okej. Förresten, finns James kvar, ponnyn? James, en skäck. Ja, alltså, jag har ju så dålig koll på de där ponnyerna. Ja, okej. För han har blivit kändis på nätet nu. Ja, var du kändis på nätet? Han blev kändis på nätet igår kväll. Vadå då? Det var någon som hade skickat en bild på honom till fel nummer. Och den här som hade numret började så här vara rolig med att censurera bilden, för de ville att de skulle, ja, det är en hel grej. Och det där spreds sig jättestort på en svensk hemsida. Jaha. Så han är jättekänd. Så kanske får varna dem på stallet att James har blivit internetkändis. Jag tror att jag har sett på några listor när det har varit hoppning, klubbhoppning, att jag har sett någon lista. Ja, men då är han säkert kvar där. Jag tror det. Ja. Vad sa du? När du blev avslängd, var det att allting blev lite slow Ja, motion? men lite så faktiskt. Ja. För det var ju, och sen när han hade blivit av med mig, då for han runt i manegen i ridhuset som ett förgiftad råtta. Och jag tänkte, han måste väl se mig. För när jag hade åkt av, då låg jag kvar på ryggen. Ja, och då försökte han hämta Och andan. hör hur de säger, men herregud, hon ligger kvar. Satt jag och då for den där runt och han sprang en halv minut. En häst som springer runt och liksom bara bralla. Det är mycket det. Ja. Och jag tänkte, han måste väl se mig springa när jag satt. Det hände i ett hörn. Mm. Ja, herregud. Nej, för Men visst, det blir lite slow motion känsla liksom. jag kommer ihåg, jag har också någon sån där avramling där det var verkligen slow motion. Men jag kommer speciellt ihåg, jag kommer inte ihåg vilken syster det var, men det var någon av mina systrar som hette Cassius. Och som bockade långsidan. Hon for upp över sadeln, som liksom hängde i luften. Och det var ingen häst under henne. Och så sa hon så här, kommer hon ihåg att hon tänkte, ja, här på backen trillar jag nu för jag har ingen häst under mig. Och sen bockade han in under henne igen så hon landade på hästen. Ja, det är helt galet. Kommer du ihåg Takt? Ja, Takt, han var ju en jävel på att kicka av människor. yes, okej. Och samma dag som då red jag för Fredrik Knutsson. Och samma dag hade han varit och hämtat Takt på K1. Ja. Och så säger han så här. Och då kom han fresh från K1? Ja, Oj, okej. ja. Så kom han och så, han hade väl gått där förut. Ja. Men de hade hämtat honom då. Så han hade varit och hämtat honom. Ja. Och så säger han så här till mig. Men nu har jag varit och hämtat en jättefin häst som du ska få rida ibland. Jaha, så jag, vad roligt. Jättefin. Var det inte känt att alla hästar som kom från K1 var de jobbigaste de inte klarade av? Nej då, absolut Nej, nej okej. då. För fan, jag rider mycket K1-hästar som jag har tyckt om. Sita spader. Ja, i vilket fall. Vi skulle då, och då hade ju han kunnat sagt till mig, när vi ska galoppera då får du hålla han ordentligt i tyglarna. Ja. Därför att annars så lättar du. Ja. Och hade jag vetat det, då hade jag ju inte åkt av. Men det gjorde ju inte Fredrik. Han visste ju vad som skulle hända. Så när jag la en galoppskänkel på honom, Ja. då rökt han tyglarna ur mina händer. Och så sen lättade han lite grann på rumpan bara. Så dels så satt jag ju här. Ja. Och så en liten puff bara. Och så en liten puff bara. Så jag åkte ju över hästhalsen. Ja.
tog emot mig med händerna där nere. Hästen han stannade ju han, vet du. När jag började åka av efter hästhalsen på honom, då stannade ju han. Och drog ner huvudet i marken. Så jag åkte ju bara efter hästhalsen rakt ner. Han hade tekniken. Han hade gjort det där förut. Han visste precis hur man skulle göra. Jag tog emot mig med händerna. Och där stod han. Så jag hänger ju liksom med benen efter hästen upp så här. Nej, vad roligt. Och Harsen, hon stod uppe i klubblokalen. Ja. Så hon kom sen och sa: jag har aldrig sett någon åkt av så länge. För det gick ju inte med någon våldsammare hastighet sådär. Gud. Men sen lärde man sig, tack var en bra häst. Jag gillar honom. Och vad hette den då? Impuls. Ja. Men kom inte han från något hoppställe? Nej, det var en K1-häst. Jaha, okej. Då blandade jag ihop det med någon annan. Nu får du vänta lite här, gubben. Ja, nu går vi. Det är kvickt. Det är rätt skönt för det är rätt långt, man ser på båda hållen. Plus det är bara vid vissa tider det brukar vara rätt mycket trafik. Resten så brukar det vara väldigt glest. Så det är skönt. Gud. Jag lägger dem i posten på postlådan. Vilken lyx. Så får det lukta. Lukta i postbilen. Ja. Man har ju kört lite så här parfymer på morgnarna. Ja. Men aldrig kryddor. Det var någon gång det hade spruckit så vi fick en kartong som var liksom helt blöt och det bara stank parfym på hela postcentralen. Ja.